Hej och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag att vi ska göra pumpkonst 3.0. Alltså jag har kallat pumpa, jag tror det är 2 gånger innan på kanalen. Men i år så har jag en liten pumpa här och jag har lite frågor från er här på telefonen. Som ni har ställt på vår Instagram. Och det jag tänkte karva är kanske intressant också. Det är vår logga. Och precis som alla andra på TV så har jag ju både förberett, jag har karvat ur här och jag har ritat upp den här. Kan också ha att göra med att jag numera har en liten bebis som kan vakna precis när som helst. Så jag tänkte att jag får göra så mycket jag hinner liksom innan jag börjar filma. Så om han vaknar så får vi avbryta helt enkelt, då får det vara som det. Hur ska man säga? Jag ska karva bort det där det inte är svarta linjer. Men jag kommer liksom inte göra hål. Om man säger så. Utan jag ska bara ta bort lite olika lager. Om ni är nya på den här tekniken med att karva pumpa så kan du kolla på mina andra videos. Då har jag gjort det mycket mer avancerat kan jag säga. Jag tror jag har gjort Zelda 1 år. Och så har jag gjort Boston Tyron Ru 1 år. Så är det nog. Har jag gjort något mer? Nej, det är nog de 2. Vi börjar med att jag karvar lite grann. Så tar vi en fråga sen. Oj, nu kommer stora kniven här. För att jag tänker att detta kanske är mycket svårare än vad jag har sett framför mig. Och då blir det ingenting av detta. Okej, men vi provar. Jag kan ju börja här nere. Det man får göra då är ju först att skära några millimeter rakt. Där man vill ha ett snyggt snitt. Och sen när man är färdig med det så kan man gå in lite från sidan så. Och så förhoppningsvis då så ska det komma av jättesnyggt och bli superfint. Okej, så jag går in här lite grann. Några millimeter. Jag hoppas inte skär mig i handen nu. Okej. Nu ska man då gå in lite så här från sidan. Och hoppas att det funkar. Så då, ni ser det komma av såna här bitar. Så att här kommer det komma ut rätt så mycket ljus. Förhoppningsvis. Och jag har ju lärt mig sen innan då att om man inte vill göra speciellt djupt här på denna sidan. Det man kan göra då istället är att karva mer med skeden från andra sidan. Så att man tunnar ut det. Men man behöver inte ta så djupt här på här där det är så svårt. Så. Men det här ser ju faktiskt rätt så bra ut ändå. Om man får säga det själv. Mm. Jag tror absolut det kommer funka. Så då tar vi en fråga. Okej, den första frågan här då. Hon undrar vad som är nästa trick som jag vill att Zelda och Louis ska lära sig. Och med Zelda så kan jag säga att det är faktiskt rätt avancerat, tycker jag själv. Hon kan ju sen innan åka skateboard. Alltså att hon går vid sidan om och puttar skateboarden framför sig. Och sen så kan hon ju också stå uppe på skateboarden och att jag drar skateboarden. Så nästa grej som Zelda ska lära sig är att kombinera dessa 2. Så att hon först går sidan om skateboarden och puttar. Och så hoppar ut med rumpan och åker vidare. Om ni är med på hur jag menar. Det vill jag att hon ska lära sig. Vi håller på att jobba på det. Lovis däremot. Alltså Lovis, vi har ju konstaterat att hon är smart. Men det är ju hennes matte som har lagt för lite tid på hennes tricksinlärning. Så att nästa grej som jag vill att hon ska lära sig är faktiskt ligg. Alltså herregud, jag har en 1,5-åring som inte kan ligga. Men jag har fått lite mer tips på hur jag ska göra i alla fall. För jag tyckte det var så svårt att lära henne. Det är precis som att hon inte ser någon nytta med att lägga sig ner. Hon har redan huvudet så långt, eller så, nära marken liksom. Men nu har jag sett att man ska kunna göra det om man har hunden i soffan. Men det kan vi titta på en annan video. Det ska hon lära sig i alla fall. Nu karvar vi lite till. Okej, kan du bli mer aktiv på Instagram och YouTube? Jag kan säga att jag gör mitt bästa. Känner du någon press om att bounce back efter graviditeten? Många gör det tyvärr. Och jag gissar att när man säger bounce back så menar man så här att man ska komma tillbaka till den kroppsformen som man hade innan man blir gravid.
Och jag kan säga att jag just själva formen på min kropp stör mig inte speciellt mycket. Däremot tycker jag det är rätt så jobbigt att det inte är samma siffra på vågen. Men det är hur löjligt som helst, jag vet det. Men man är så insnöad på att det ska stå en viss siffra där. Och dels så stör det mig att det inte gör det. Alltså att det inte står samma siffra som innan. Det stör mig också att jag stör mig på det. Utöver själva, ja, att jag känner mig lite störd på det. Så tycker jag egentligen det viktigaste är att jag kommer tillbaka i min kropp så pass att jag kan göra den typen av aktiviteter som jag gjorde innan. Det tycker jag känns viktigt och det känner jag också lite press för faktiskt, om jag ska vara ärlig. Alltså att jag ska kunna gå långa promenader, att jag ska kunna vara superaktiv med hundarna, att vi ska kunna köra freestyle, agility. Så att jag kanske borde lugna mig lite grann. Om jag känner någon press, sa jag. Men kanske inte just att ha samma kroppsform, men att kroppen ska funka på samma sätt som innan. Det känner jag lite press för. Jag hoppas det är någon som förstår hur jag menar. Du har pratat om att någon gång vill jag ta valpar på Lovis. Hur gammal måste hon vara då? Måste och måste. Enligt Svenska Kennelklubben så måste hon ju vara minst 18 månader. Och ha haft 3 löp. Alltså, eller det måste vara tidigast vid hennes 3:e löp. Nu är Lovis 20 månader men hon har bara löpt en gång. Och sen kan man säga enligt Svenska Welsh Corgi-klubben som jag också är med i, så måste jag har ögonlyst henne. Det ska vara att göras vid minst 2 års ålder. Så då är hon fortfarande för ung. Och sen har jag också tänkt att höftledsrönka henne. Och det vill jag också göra då i samband med ögonlysningen. Så när hon är 2. Så det är vad man måste och måste, enligt mig. Kan man ju säga så att jag har ju sett på Zelda vilken stor personlighetsförändring hon gjorde mellan det att hon var 2 och kanske 3,5. Hon blev mycket mer trygg i sig själv. Hon hittade sig själv på ett sätt som gör att jag som matte, jag kan lita mycket mer på henne och jag vet mycket mer vad hon är för typ av hund. Och det känner jag att jag gärna skulle vilja, alltså jag skulle gärna vilja komma till det med Lovis också. Så jag vill gärna att hon ska vara en vuxen hund helt enkelt. Och att man ska veta vad hon är för någon. Och det kan ju också vara så att vissa allergier och grejer utvecklas mellan 2 och 3 års ålder. Så jag ser hellre att hon är närmare 3 än 2. Så kanske nästa höst att man funderar på det, eller till början på, vad blir det, 2022 kanske. Så om 1,5 år kanske. Men jag funderar ju på det varje dag, såklart. Och går och letar hanar och sådär, så att om det är någon som har tips på en trevlig och snygg och passande hane, så får ni gärna höra av er. Oj, det blir inte speciellt snyggt detta. Det är precis som att jag tar alltid med vatten över huvudet när det gäller såna här grejer. Då kan jag ändå tycka att av de pumporna som faktiskt har karvat så är ju denna mest på min nivå. De andra 2 var ju extrema. Men sen så tror jag denna, om jag till mitt försvar, så tycker jag att denna är lite hårdare i skalet. Så det går inte riktigt som jag tänkt mig. Och det är en vanlig kökskniv också, så att jag har inte riktigt rätt utrustning. Alla vet ju att pumpkonst är en materialsport. Jag och min sambo ska köpa vår första hund snart. Har du några tips om saker man bör fråga eller prata med uppfödaren om? Eller andra tips inför valpen. Och jag skrev faktiskt ner några tips här. För jag tänker så här, om uppfödaren inte säger det själv, så tycker jag att man kan fråga om där är saker som man som valpköpare kan hjälpa till med. Jag tycker att det kan vara ett trevligt utbyte med uppfödaren. Om man tänker att uppfödaren har lagt ner hela sin själ i att ta fram den här valpen,
då kan väl jag som valpköpare då hjälpa till att liksom bedriva det här avelsarbetet så pass som jag kan. Alltså göra mitt för att säkerställa att det blir så bra som möjligt till nästa valpkull. Och några frågor som man kan ställa då är ju om uppfödaren vill att man höftledsrunkar. Eller ställer ut den. Eller kanske gör sån här beteendetest, BPH eller MH. Jag tycker faktiskt att man som valpköpare kan hjälpa till med det. Om inte uppfödaren nämner någonting om det själv. För att alltså det är ju så himla stort arbete som läggs ner på uppfödning och avel. Att det ska gå rätt till på alla vis. Och då tycker jag att om man då köper en valp som har gått igenom vad ska man säga, allt det här arbetet. Då, varför ska det stanna där hos mig som valpköpare? Då kan väl jag också hjälpa till lite. Tycker jag absolut man kan. Och en grej till som jag har skrivit. Jo, för att man kan ju åka till en uppfödare så här för att träffa rasen. För att se om den hundrasen passar mig som valpköpare. Och då tycker jag man kan fråga så här hur en typisk vecka ser ut hemma hos den uppfödaren. Alltså vilken typ av aktivering får den här hunden eller den här rasen under en vecka. Och så kan man se då, passar det mitt aktiveringsmönster? Eller kommer jag kanske vilja ha en hund som ska aktiveras mer eller mindre kanske? Liksom för att se om den aktivitetsnivån passar mig och min familj. Imorgon klockan 14 släpps filmen i mig på kommunens YouTube, Höganäs kommun. Haha, kul! Den här är lite kombinerad kanske. Det är en som undrar, hur funkar det nu med bebis och hund? Väntar också barn och är ändå nervös över tiden. Det kan jag förstå. Och sen är det en annan som säger, vad det som du förväntade dig att ha barn? Och jag kan säga att det funkar jättebra med hundarna. De tycker väldigt mycket om honom och de verkar ha accepterat att han är här för att stanna. Så det känns skönt. Och jag tror det, alltså vi har försökt vara väldigt noggranna med att hundarna inte ska bli pushade liksom. Att så, de ska inte behöva gå fram och hälsa på honom om de inte vill. Och han får absolut inte krypa fram till dem. Nu kan han inte krypa, men alltså han får inte, och det kommer han inte få göra sen i framtiden heller. Alltså han kommer inte få gå fram till dem när de ligger någonstans. Utan det ska alltid vara på hundarnas villkor faktiskt i vår familj. Det går jättebra promenaderna nu också. Det har jag ju varit orolig för. Alltså att det går i koppel med vagn och barn och hundar. Men det går mycket bättre, alltså mina hundar har aldrig kunnat gå i koppel, men det går mycket bättre att gå med vagnen och hundarna än att gå utan vagnen. För att när vagnen är med så går de liksom fint vid sidan, annars så drar de, det går bra. Det som jag kan tycka är lite jobbigt är att planera upp dagen. Att alla ska få lagom mycket tid. Och, ja men typ om Alvin blir jätteledsen och börjar skrika. Han har kanske bajsat ner sig. Då vill man ju gå och lösa det. Och då kanske man inte hinner släppa ut hundarna just då. Eller man vill gå och lägga sig en viss tid på kvällen. Och då kan man inte gå ut sista rundan med hundarna. Alltså det är lite så. Krävs mycket planering och krävs mycket. Ja. Tid. Det är väl alltid så. Tid är det man har minst av. Typ. Och om det var som jag förväntade mig. Så tror jag nästan att det är lite, alltså det är lite lugnare. Nu tror jag han är rätt så snäll. Han skriker inte så mycket i onödan och han har liksom inte många vakenpass på nätterna. Utan han vaknar och äter och sen sover han igen. Så att på så vis tror jag faktiskt att det går lite lättare. Ja, nej men det är helt okej. Det är nog som jag förväntade mig. Ja, det tror jag faktiskt. Och mysigt är det också. Jag vet inte om jag tänkte mig att det skulle vara så mysigt. Han är väldigt god. Hoppas verkligen att det går bra för dig också. Du som också var gravid. Och med det så vill vi säga tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas ni tyckte det var lite mysigt. Det var kanske inte mycket till video, men en liten
update sådär. Och lite pumpkonst 3.0. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Puss hej. Och glöm nu inte att gå in och kolla Höganäs kommuns YouTube. Så kan ni se om det är någon reklamfilm som vi är med i. Puss hej.